Från flickrummet på Södermalm till den stora världen på bara ett par år. Historien om Big Big World börjar när bara 17-åriga Emilia som sjungit i lite olika band i Stockholm träffar låtskrivaren Lasse Andersson, son till legenden Stickan. När jag hörde hennes röst så tänkte jag, hon är jätteduktig. Så henne var jag intresserad av. Lasse och hans fru har precis startat studio och skivbolag i källaren hemma på Östermalm. Och när Emilia inte står i klädaffär eller pluggar skriver de låtar. Han var ganska upfront med att det här gör vi tillsammans. Hon sjöng dem med text och allt för mig och sen försökte jag hitta ackorden till dem. När Lasses 13-åriga dotter börjar på internatskola föds idén till en refräng. I'm a big, big girl in a big, big world. Pappa blev lite gripen och lämnade sin lilla flicka. If you leave me, but men hon tyckte att hon var stor flicka och skulle klara av det där. Det var därifrån den här idén kom. Sen tog jag Emilia vid och var till sitt. Emilia sätter sig med papper och penna och tittar ut genom fönstret. Titta ut, så här, idé. Ut. Idé. It's so very cold outside. Big Big World känns som ett starkt kort som den släpps som singel. Även om det inte finns något album. Det går så där. Bara tvärstopp. Det floppade, det gjorde den verkligen. Det var bara att inse att det här är ingen som vill ha. Och där skulle du kunna ha slutat egentligen. Medan Emilia deppar hittar Lasse en ny producent, Urban Eriksson, eller Herb. Han får en idé. Det finns en låt med Fugees som har en trumsound som är ett trumbeat som skulle passa bra. När man lägger till det, då blir det något helt annat. Från att vara totalt misslyckande till en total världshit, det var det som var skillnaden. Omsläppt med nytt beat verkar låten passa varenda radioformat. Vare sig det är klubbmusik eller vuxna ballader man efterlyser. Och inte bara i Sverige. Big Big World märks snart på spellistor och topplistor runt om i Europa, Sydostasien, Afrika, Sydamerika, USA. Ja, i princip överallt. It's gonna be a big, big hit. It's Emilia. Kan en låt spridas på det sättet så att alla har hört den? Ja, det var inte klokt hur mycket de fick höra den här låten.